ser jag lite ikoner där till höger sidan. Aha, där ja. Ja. Så välj där. Ja, precis. Och gå. Walk. Nu walk. Allt för er kära tittare, den här videobloggen från igår, den kostade oss några timmar här på morgonen. Så nu måste vi halvjogga till Katrineholm. Nej, vi kommer att gå, men mycket. Kilometer från Flen, 14 till Katrineholm. Vi gnatar på i rekordfart för klockan är knappt ett faktiskt. Vi börjar strax efter 11 så det här är bra. Tyvärr har jag tappat Michelle och hunden. De är en kilometer bakom mig, men det är skönt att träva på lite själv en stund. Vi har gått många mil ihop, men han kommer nog i kapp förr eller senare. Vi tänkte gnata på ganska snabbt nu faktiskt till Katrineholm, men jag undrar varför jag är så svettig. Dessutom väldigt varmt och skönt. Men nej, tillbaks till vägen. Ja, nu sitter jag i rävsaxen här, förstår ni. Jag har gått 18 kilometer från Flen och 10 kvar. Michelle är väl 500 meter bakom mig, men jag tror jag måste vänta innan för att hux flux har den här riksväg 55 blivit en motorväg. Man får köra 100 km i timmen och längs en sån får man absolut inte gå. Så jag måste hitta en alternativ väg helt enkelt. Jag kikar lite så får vi återkomma i ärendet. Vi har hittat en väg som vi kan ta istället för motorväg, vilket är förbjudet att gå. Vi ska gå rakt söderut i någon kilometer och sen svänga längs med järnvägen in till Katrineholm. Fint! Bra, Michel! Bra jobbat! Jag har bara några kilometer kvar till Katrineholm. Jag har gått den där vägen. Vi ska ta en annan väg, rakt över skogen. Det ska bli roligt och underhållande. Jag har en kanadensisk vän. Nu är det en genväg. The mother of all genvägar. Ja, men här kommer en stig. Du började prata någonting. Va? Vad skulle du berätta? Jo, jag sa att vi brukar komma fram till spelningarna vid 7-snåret, men idag så är vi ju där 4:30. Det är ju ett stort fall framåt för den här vandringsturnén. Wrap up. Stadshotellet Katrineholm. Fantastiskt trevligt. Jag fick besök av min syster och hennes barn, Andreas och Hanna. Det var trevligt. Så nu ska vi ta en bit mat och njuta av vår tidiga ankomst här till Katrineholm. Imorgon väntar en betydligt längre distans. Men den pratar vi om då. Jaha, kamrater, tjena mors. Ni har ju märkt att mina soundtracks i videobloggarna blir censurerade av YouTube av rättighetsskäl. Så den här gången så tänkte jag att jag skulle göra soundtracket själv. Det blir inte en egen låt, jag ska tolka en gammal fin däng av Donovan faktiskt, som jag tycker väldigt mycket om. Så här kommer den, To Try For The Sun. We stood in the windy city, the gypsy boy.
sand.